Jag tänkte att vi skulle göra lite stämmor till den här bodapolskan Jannmor. Polska efter Jannmor. D-dur. Låten. Den går så här, va. Ta en snabbis på det, va. Stämma till just den här låten som går så mycket på ljusa toner. Den ligger ju bara på A och E-strängen. Alla toner finns på G och D-strängen. Så istället för att börja på lös A-sträng så kan man börja på A och G-strängen. Och då blir det så här. Samma stråkföring. Så blir det ju. Okej. Alltså samma toner fast en oktav lägre. Om man då vill göra en stämma i mitten så måste man tänka ackord. Den här innehåller ju ganska få ackord. Det är väl en typisk treackordslåt. Första reprisen D och A7. Andra reprisen börjar på ett G och sen tillbaks till D och A7. Så jag tar melodin en gång och säger ackorden. Och ackorden byter alltid på första taktslaget. Och första taktslaget, det har vi där. En, två, tre. En, två, tre. Ja, och då säger jag David, Gustav och Adam, för det är svårt att höra skillnad på D och G. David, Gustav och Adam. David. David.
David. Adam. David. Gustav. David. Adam. Och David. Gustav. David. Adam. David. Gustav. David. Adam. Okej, lite lurigt är det här. Adam är egentligen ett A7. Och det är en fyrklang. Det är alltså A, Cis, E, G, A. A, Cis, E, G, A. Men det är samma princip som treklanger. Varannan ton i skalan tills man har fått ihop fyra. Då blir det en fyrklang. Så A7 är en fyrklang. D och G är treklang. Varannan ton i skalan tills man har fått ihop tre. Okej, okay. Då kan vi titta på en stämma till det här. Vi har ju då... Det är A, D, Fis. Sen kommer ett E och ett Cis. Och där... måste det byta ackord. D. Och där kommer sisset. På första taktslaget i andra takten. Alltså måste stämman följa det ur ackordet. Och nu åkte det förbi en fyrhjuling. Okej. Okay. Nämen sluta. Alltså måste ackordet då, eller tonerna i andra stämma, följa ett D-ur-ackord. A, D, Fis blir alltså Fis, A, D. Tonerna under i treklangen. Om du gör det här på ett piano så syns det jättetydligt. Du behöver inte bli pianist för den skull. Men musikteori är lättast att lära sig på piano. För det syns så tydligt där. Okej. Så stämman måste alltså börja med Fis AD. Det där A, det kommer alltså samtidigt med Cisset. Där då. Och så tänker man så hela vägen igenom. Då blir stämman så här. Första reprisen alltså. Fis A. D Cis A. Cis E. D Cis A. D Fis. E Cis A. E. Fis A. Thank you.
som i melodi. Andra reprisen, den börjar ju på ett G-durakord. Gustav durakord med B på toppen. G, B, G, D, G. Alltså blir stämman G, D, B, D. Ett steg under i ett G-durakord. Så här. Sen blir så här. Sträng var med om den ingår i ackordet. E och A. Som är meloditonen, den som ska träffas på taktslaget. Men du kan alltså i lite i förväg. A-sträng.
ta D och A före fisset. Och istället för bara fisset där så kan du ta med lös A-sträng. Eller det mörka A-et. Så man kan variera lite grann. Okej, jag tar andra stämman en gång till. Sådär ungefär, nu spelar jag lite falskt, hörde jag, men jag struntar i det. Eller det hör jag ju inte i och för sig, men det blir mycket lättare när man har en melodi att lyssna på samtidigt. Men okej, det går alltså att göra på många olika sätt. Och man har nytta av att kunna tänka ackord. Så titta lite på mina teorier. Inspelningar. Jag har gjort några där jag visar på piano och jag har gjort några där jag visar på fiol. Och som sagt, piano är väldigt lätt att förstå utan att man behöver bli pianist för den skull. Okej, tack för idag.